Ja, det blev en premiärförlust mot Husqvarna. Nu är det hemmapremiär och jag kan tänka mig, Rosie, att både ni ledare och spelarna verkligen vill ha revansch. Ja, det vill vi verkligen. Gjort en bra träningsvecka och som sagt, vi har tittat på förra matchen och nu har vi gått vidare. Så det känns skönt att spela första matchen, men vi ser fram emot hemmapremiären, det gör vi. Ser man statistiskt så har ni alltid, eller alltid, men de senaste åren haft väldigt svårt mot Chile. Är det något man bryr sig om? Premiär, återigen, det är klart man gör. Alltså, vi har tittat på Ljungskile, det är ett bra fotbollslag. Samtidigt så har vi våra kvaliteter och det är det vi har tittat på. Vi har mycket sjukdomar och skador inför premiären. Jag ser att gruppen här, att några har kommit tillbaka. Surprise till exempel. Och vad betyder det? Naturligtvis, vi får en extra dimension i hans spel också. Samtidigt de som har varit på hans plats har gjort det jättebra. Men som sagt, surprise, fullt frisk är ju naturligtvis en tillgång. Sen tappar ni tyvärr Niklas Rönne, han är avstängd. Ja, precis. Ja. Det är inte så mycket att säga om heller, utan han har fått träna hårt i veckan istället. Så det har bara gjort honom gott. Är något särskilt ni tänker på inför den här matchen? En särskild taktik? Ni ska spela det spelet ni har tränat på. Precis, alltså, vi har ju kört och vi har jobbat hårt här i ett par månader och många nya i truppen och försökt få ihop det både offensivt och defensivt och få till en bra grupp, så att vi vet hur vi vill spela och det kommer vi jobba hårt på för att få till att stämma till 100%, så att vi jobbar mot det. Ja. Ja, sen har ni tre bra mittbackar i laget och nu är det tyvärr så att Daniel Jarl är skadad och Filip Andersson har varit sjuk hela veckan. Är man orolig då? Svar nej, det är man inte, utan vi har så pass bra ersättare som ska kunna gå in och göra det jobbet. Så att, en enormt fin konferens. Så jag måste säga att med tanke på dig så ser det riktigt bra ut i år. Hur går det mot din Chile? Som alltid, vi tippar alltid på vinst naturligtvis, så det gör vi här också. Så, att, så är det när vi spelar hemma, så då vill vi vinna och det är det vi jobbar med. Lycka till!